Och hur tycker du att deltagarna har presterat ikväll? Jag tycker att de presterade bra. Jag tyckte det var lite seg start. Det känns att det har varit en ganska lång sommar för oss allihopa. Och det inkluderar juryn. Jag tycker att vi kanske kunde varit lite vassare också. Men det är en bra början. Smekmånaden är över och du träffar tonerna som en enarmad dartkastare har skrivit. Det var faktiskt en bedrövlig start tycker jag det här. Hur ser du på de här sågningarna som några fick utstå? Sågningarna har jag bara börjat med. Det där var bara uppvärmning. Men det kommer mer. Nej, men fan, det är på allvar nu. Alltså, det går inte att gå ut och stå här på sändningstid och vara halvbra. Nu har de fått så många chanser. Nu ska det vara mer trimmat än vad det var i vissa fall ikväll. Det är inte bra nog. Nej, för om man tänker att tre av de här sex som ni har valt ut och skickat vidare till kvalveckan sjöng ju falskt. Hur ser du på det? Det är en väldigt stor skillnad från att stå i en studio och sjunga utan mick och sen så kommer man på den här scenen då och sen är man i tv i det här rummet som är ganska stort. Och det är svårt. Det kräver rätt mycket faktiskt att träffa tonerna. Men det ska de ju klara när man kommit så här långt. Man är vad man äter, sa någon smart människa, och du är tyvärr inte vad du sjunger. The world's greatest passar tyvärr inte in på dig. Inte idag i alla fall. Tack. Vem var allra bäst och varför? Jag tyckte Linda var allra bäst för att hon hade något så innerligt i sitt performance som kändes trovärdigt och det märktes att hon verkligen, verkligen ville stå här och göra det här. Sånt syns igenom. With or without.